Jag funderar på det här med att limma ihop de här rutorna. Det är här uppe på den här. Där är det 7 stycken rutor som ska vara såna här. Och så de ska limmas in här. Och sen för att få den i dubbelglas så ska det limmas in på insidan här också. Och det här är då insidan av den här rutan. Där då ställt dit en ruta där det fortfarande är sån här folie på. Och då är det meningen att självklart så ska det här putsas bort. Den här runda färgen. Sen ska det på en sån här remsa. Som det, där det då är som dubbelhäftande. Som då ska tejpas fast i kanten här hela vägen runt. Så där. Och sen så på det så ska det på ytterligare en ruta. Så här. Och då blir det ju ett mellanrum. Där. Och då är det meningen att det blir ett mellanrum där. Som då ska fyllas med lim också. Så det är planen. Och där är ungefär en centimeters överlapp hela vägen runt. Det är ruta nummer ett. Ruta två de har vi här. Och det är då sådana här träramar. Är det då också en mening att vi ska ge tvåglasrutor. Vi har nummer tre där borta. Den är likadan som de andra. Fast lite större då. Så där. Då var alla rutorna tillkapade. Alla de här yttre som ska vara i den förhöjda duffen. Och så har jag de inre där. Det är 10 och det är 4. Sen så har jag fått till den här stora. Den största. Och sen då de här till den här skylighten. Sen så ska jag skicka prov på den här polykarbonaten till fogspecialisterna i Göteborg. För att de ska testa lim. Så att vi får något lim som håller ihop det här. Något lim som håller tätt och något lim som håller ihop. Då ska vi se här. Nu äntligen har jag lyckats kapa till några bitar av den här polykarbonaten. Som jag tänkte skicka till Göteborg. 4 bitar har jag här och sen så har jag också en bit av det här. Den här, den är både som en distans och så är det en sån här fuktabsorberande list. Och meningen är att några av rutorna, de som sitter i de här träramarna. Där ska du... Där är det ju meningen att den ska ligga som en distans mellan rutorna så här. Det var inte lätt att få tag i den. Men så att den kommer in som en distans där. Den ska ligga på det hållet. Och sen då fylla ut det här utrymmet med lim så att det håller ihop de här och att det blir tätt. Så jag tänker det är inte så mycket annat att göra än att bara packa ihop det och så får vi ju då skriva fogspecialisterna på det här paketet och så lägga det på lådan. Om vi kan leta fram något bra lim till det där, det vore perfekt så att vi kan få ihop de här rutorna. Så att vi kan sjösätta till våren. Det är planen. Tusen tack så länge.